Känns som alltså Terios och Extromes och vi kör MC Party. Okej. Okej. Det var länge sedan jag spelade med honom. Yes. För han har fan varit dryg och inte svarat på ett jävla skit jag skrev. Och han är en jobbig jävel. Oh my god, jag vinner. I'm winning! Nej, jag vinner. Oh my god. Oh my god! Fan! Jag kom femma, va? Jag kom sexa. Sorry för överbrösten klockan. Ja, borde vara ledsen. Smugmål. Det här hatar jag, det här minigamet. Det är så himla konstigt. Okej, okay, så nu är det Aj. Jag har förresten slutat svära lite. Jag svär fortfarande, men jag svär mycket mindre än för tiden. Så det är en bra grej för er som hatar, jag svär. Och för er som kollar på mina videos, jag har sett alltid nu en sån där disclaimer, typ varning för svärord i den här videon nu. Så inte jag bara, du svär mycket, va? Borde jag också göra. Är det sånt där så är alltså inte alla bara, ja men du svär. Jag har också fått några sådana kommentarer. Så kan jag bara säga, ja jag satt en varning nu i början. De är inte på alla videos nu, så det är bara typ just på den första videon du ut. Så jag kommer att göra det nu. Och vänta, vi kanske borde rätta vad vi gör i detta. Oh, just bleef. Man får typ olika minigames snabbt. Ta inte mig. Så det är typ som Mineplex Arcade fast skitsnabbt. Och massa andra minigames. Lite typ roligare. Mario Party. Eller inte Mario Party. Mario Party. Men fan, ta inte... Ramlar du ner? Ja. Jag får mig typ de killen som kommenterar på din video precis. Typ, hur känns han brorsan med snart 2500 subs? Jag tänker bara, snackar han om mig eller va? Nej, men jag sa att jag skulle ha en Q&A med min syster och de skulle fråga frågor. Det kan också göra den här videon förresten. Jag ska ha en Q&A med min syster så ni kan fråga frågor här. Jaha, och din syrra... Hon vann ett vad, så här. Vi har en pool som är typ så här, barnpool. 8 meter lång, så här. Från kant till kant. Och jag bara, du kan inte simma fram och tillbaka. Och tillbaka under vatten. Och så klarar hon det. Hon bara, ni får vara med i en video bak. Vill hon vara med i din video? Ja, hon tjatar som fan. För då? Ingen aning. Jag vill bli famous! Ja, man lär bli famous av en kanal med 2500 verkligen. Ja, men skit i det. Det var ju kul. Jag lär inte se den videon. Q&A. Q&A, Q&A. Fast du kanske borde göra en video till det för att beställa frågor. För jag har bara fått en fråga hittills. Det blir jättelång Q&A. Men jag säger det i alla videos så kommer folk göra det. Musical minecarts, det här är typ som vad heter det? Hela havet stormar. När musiken stoppar då ska man sätta sig i en minecart. Jag har ingen jävla musik på ju. Inte jag heller, men det börjar nu. Man märker. Vilken jävla... Minecart! Minecart! Yes! Yes! Hela havet stormar. Jag tar på musiken nu. Du behöver inte göra det för du kan få copyright strikes. Copyright strikes. Nej! Vad heter mamma? Mamma! Nej! Mamma! Ja. Jag längtar tills du får den där bönen från den här killen. Ja. Jag har köpt en... Jag ska köpa en banner och en avatar av en kille som gör GFX som är skitgrym. Så, ja. För inte den killen som gjorde mina. Inte han som gjorde mina. Nej, men han som gjorde dina är inte så jättebra. Han är bra på själva avataren, fast han är inte bra på bakgrunden. Pow. Är det här... Det här. Strömmens! PANG! Vad? Jag har ingen snöboll! Man hugger snö så får man. Åh, jag kör! Oh my god, du är svensk! Oh my god, svensk. Jag med! Me too. Big fan. Fan, är det någon som lever ens? Ser du som det? Det var... Någon skriver I'm from East Poland. Alltså, det är fan bra engelska. East Poland, vad fan ligger det? I'm from East Poland. Vad fan ligger det? Han menar Polen, alltså... Jag tänkte först på Island eller Polen, sen när han sa... Jag bara, fan ligger is Polen. Fan, aldrig hört det. Jag har faktiskt blivit ganska bra på det här. Jag har längtat ut att ramla ner. Käften, jag har inte ramlat ner faktiskt. Vänt med ditt huvud.
Ja, jag kollade på en annan. Han hade typ ungefär samma hoodie som dig. Mm. Och så var det typ helt fuckat. Så jag ligger fyra. Hur fan springer du så snabbt? Man spammar mellanslag. Jaha, det gjorde inte jag. Då stegrar hästen. Alltså det är typ ingen skillnad alls, men jag gör ändå. Alltså logic. Alltså, en häst springer snabbare på två ben. Ja. Logic. Ja. Oh my god, jag ligger typ femma. Fan. Eller jo, jag svänger i kapp dem. En kille ramlar ner också. What? God, nej! Fan! Jag kom tvåa! Ja. GG, som Power Girl kan säga. Som Power Girl kan säga. Yeah. Och Rainbow kan den här brukar jag vinna. Jag är bäst. Fast de har gjort om den lite nu. Det var länge sedan jag körde detta. No. Pang, pang, hung, chang, pong, lang, grong, pang. Åh, shit, det där hoppet var svårt. De har gjort om den här nu. Ja. Det har de. Jag lovar att det är typ så här tre personer vid målet nu redan. Men om de kommer in på målet så är ju matchen slut. Mm. Fan! Jag var skitnära målet. Jag buggade tillbaka! Extremis, jag var bakom dig, du var inte alls nära målet. Men det var lite nära, kolla om man faller. Ja, ah, jo. Det var lite nära, det var typ fem hopp från. Jag måste hoppa upp, fan, nej. Jag ska, alltså ni ska se hur bra jag är på parkour, jag är pro. Jag är pro core. Jag klarar det! Du kom etta! Swag. Yes. Okej. Okay. Här är dead end. Åh nej, det är det här, man kan inte hoppa. Yeah. Jag hatar det här, man kan inte hoppa, det är så himla hemskt. Det känns som Minecraft gått sönder. Första gången kändes, tror jag verkligen att mitt Minecraft gick sönder. Men jag vet inte, det här in på bordet. När matchen startade dog jag direkt. Ja. Ha! Fick ni den, tror jag. Oh shit, jag fucked. Vänta, vart är du? Ja, du där. God, du är fast på en. Jag är okay. Fucked. Utnyttja utan bra. Nej, nej. Jag tänkte jag kunde springa över där. Åh, den här mappen. Åh, det var det. Det är så här värsta så här Formel 1-banan. Det finns ett annat som är ungefär som detta som heter Mineware. Det jag körde med Pixpy. Det är fett kul också. Åh, jag ligger typ sist. Ha! Jag som brukar vara så jävla bra på hästrace. Jag ser ingenting för alla i vägen. Jag brukar vinna, jag har aldrig förlåt för den här. Jag har kört den här mappen innan. Jag lägger tre. Käften, jag är bättre än dig. Jag är pro. Pros before hoes. Oh, jag lägger två. Det är bara en illusion. Du ligger inte två egentligen. Men ändå. Hur fan kom den killen där framme? Jag vet, vissa bara. Nej, jag såg inte att fan åkte förbi mig. Men han har varvat han. Han ligger 35:e plats och vi har varvat han. Då är man dålig. Jag försöker men inte. Någonting har det. Fan vad laggar det. Ja, men tvåa. Yes. Jag kom tio. Min arm fan är sönder efter det där. Du kanske borde träna lite ifall din arm blir slut. Jag blev TNT perfekt. Men slå då! Fan! Så tar den där jäveln. Så här, ibland när man slår då händer ingenting. Man bara, men vad? Åh nej, men vad? Precis när den sprang svart. Nej! Snälla! Skona mig! Det är du. Alltså jag vet inte, men när jag kör den här servern, då är jag alltid typ ett tvång att sitta ner någonstans. Jag vet inte. Alltså, sitter inte på en stol. Att stå på ett block eller någonting. Ja, det har jag också. Så nu står jag på ett block och det laggar helt sönder. Det är såhär. Ja, jag ser vad du menar. Den sätter igång fly mode hela tiden. Ja, jag ser vad du menar. Kvar sen. När kommer säsong 3 av Pixelmon är min fråga. Nej, jag är klar med säsong 2. Och sen så började jag, vi byggde Hover-mappen. Ja. Alltså, min server typ togs bort utan de varnade mig. Alltså jag hade inte betalat. Uh-huh. Alltså ingen varnade mig att jag behövde betala igen. Så hela mappen försvunnit, så vi måste bygga om hela skiten. As. Men då hjälper jag till. Fan. Det hjälper till bara fan då. Men vi hade typ byggt om en hel mapp. Vi byggde om en hel home-mapp. Den såg ett helvete ut, såg inte ut som hoen. Och den blev helt raderad. Du ska inte vinna.
Jag vann inte. Man hör såhär massa som sprängt. Alla bara, ja, pressure plates! Jag har fått att få koppa i mitt jävla ansikte! Mm. Och när de gör det på den här, då är man helt... Det finns ingen chans. Du vann, va? Nej. Jag kom fyra. Jag kom 21. Hur kan man vara snabbare än det där? Jag förstår inte. Jag tror att det är mycket snabbare. Fast inte annan. Ja, det är min favorit. Yay! Jag älskar denne! Jag låter att du skulle åka ut på första. Purple! Det här är purple. Lim. Stroms, jag ska till dig sen. Art. Röd! Nej! Va? Vänta, bra! Vad? Va? Nej! Det ser ut som den jävla grejen jag hoppade till. Flyttar också fram ett bit. Fuck. Du bara hoppar rakt ut i luften. Jag bara, okej. Det börjar bli ganska svårt nu. Spelare försvinner för varje runda. Jag förstår inte, spektatorerna, de ser också alla färger in i torret fortfarande, okej. Jag hoppade och så byggde jag tillbaka när de ramlade. Typ det som jag gjorde också. Ja, Diamond Mine. Jag börjar snart gymnasiet. Ja, det här är tråksmingen verkligen. Jag börjar snart gymnasiet. Och då får de 2000 spänn i månaden, vilken jävla hora. Nej, man kunde inte göra sånt. Men X-Romans! Stop it! Sluta! Sluta! Seriously! Douche! Jag får ändå alla, så du kan ju bara drömma om att det någonsin blir bra. X-Romans! Jag hatar dig. Du bara, okay. Sexa, kom igen. Jag kom 35a! Rainbow jump. Okej, det här är sista minigamet. Nu ska jag vinna. Jag vann på detta. Det var bara en illusion. Du vann inte. Du, alltså det jag... Owner var lite snäll. Han bara, jag kan få lite självförtroende idag. Men varför hoppar ni i ansiktet? Varför? Ni förstör också bara för er själva ju. Va? De förstör ju bara för sig själva också. Vad de gör. Så är det nu folk som vinner. Fan! Du kom trea. Jag hoppade precis när han eller någon annan. Allvarligt talat. Det hade gått så mycket bättre ifall inte Lavan hade varit där. Och ifall spelare inte hade varit där. Så vi hoppade dit, jag kommer dö. Fall damage typ. Pang. Snälla där inte fall damage. Nej, eller väl. Okej, skitbra. Så nu kör vi skitbra parkour här. Oh shit.